Tjenare. Ja, var du ifrån? Snävaken. Jaha. Aj. Aj, vad säger göken? Så är göken. Ja. Är du fin? Ja. Håll käten på dig. Jag törstar. Oj, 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 nu vackar den. Har du pratat? Nej, vad säger våran då? Ja. Nej. Ja. Skratta. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ja. Jag kollar till. Ja. Jag tänker att de är förkyld. Är du förkyld och fridrika vatten? Skål. Är du törstig? Skål. Var det gott? Godis. Godis. Ja, nu tar jag lite grann på det här. Lite grann. Sådär. Tack.